men du, när du har frågat mig så där, ja. Ska jag väl en utjämning. Ja. Hur det kom sig att, ja, du ville lämna Tranås stad förmodligen. Kanske hade byer utåt, eller var det slumpen? Att du kom iväg? Det var slumpen. Alltsammans är egentligen en lång rad av slumpar. Ja. Den första var väl det att Jojo, chefredaktören för Tranås-Posten, ringde till min pappa. Otto, ja. Och undrade om han kunde få låna mig under sommarferien. Ja. Så att på det viset så kom jag in på Tranås-Posten som någon sorts minste man och läsa korrektur så. En sommar. Och så började det. Låg du bra till i betyg i skolan? Ja, i vissa saker. I språk, i svenska och högläsning och sånt där. Hade jag bra. Annars var det inget särskilt märkligt. Det var det gällde i det här fallet. Ja, det var det gällde. Jag skrev en notis. Den första jag skrev överhuvudtaget, det var om en cykelkollision här i Missionsgatan, Storgatan. Jaha. Och jag kommer ihåg att jag hade så kolossalt svårt att berätta den där lilla historien som inte var mer än 6-7 rader. Att berätta den riktigt så att man förstod vad som var vad. Jaha, jag höll på att gneta med den där notisen. Det var det första. Jaha. Och sen så... Sen blev jag som alla andra biten av journalistiken, tyckte det var roligt att skriva och så gavs det ena det andra. Det kom ja. Sig själv. Och det var så också med radion och televisionen och alltihopa som jag håller på med hela livet sen också. Ja. Du, Jojo som han sa, det var väl en skicklig publicist? Naturligtvis. Han var det. Utomordentlig skribent. Ja, det var lite fränt. Det får de väl ursäkta. Det har vi inte haft någon i Tranås sedan dess. Men sån som penna. Ja. Kom du sen till Kalmar då? Via Karlskoga. Ja, du var i Karlskoga. Ja, Karlskoga tidning och sen till Barometern i Kalmar. Ja. Och ja, sen så fick jag då känna på radion där lite grann. Och sen, jag hade ju debuterat i radio redan 1932. Då var vi på skolresa med... 12 års ålder då? Ja. Då var vi på skolresa till Stockholm och vi sjöng hos farbror Sven. Och han skulle då intervjua en pojke och en flicka. Och flickan blev Ingeborg Hjort. Jaha. Som nu är skolöverstyrelsen så många år. Och pojken blev jag. Ja. Och så är ni jämnåriga? Ja. Klasskamrater. Alla år. Var vi. Ja. Vem var lärare då, eller ledare? Algot Widolf. Och, lärare eller ledare? Ja, jag tänkte ledare. Som ledare till Stockholm. Ja, det var kantorn. Ja, så. Vem var kantor då? Ja, det vet jag knappast. Hedborg. Ja, Hedborg. Ja. Hedborg och Widolf hade parallella klasser borta på Norra skolan. Oh, ja. Och vi hade Hedborg i musik och sång, eftersom Widolf var alldeles omöjlig på sånt. Han kunde ingenting. Nej, nej. Han kunde annat istället. Ja, det kunde. Så då fick ni att ni utfrågade då lite där. Ja, jag fick berätta då. Vi hade varit på stadion och sett en landskamp mellan Sverige och Estland. Och jag fick lida mycket smälig för att då frågade Gärning, vem var bäst nu då i svenska laget? Hade vunnit med 8-1 eller något sånt vad det var. Och då sa jag, jo, det var Gösta Dunker ifrån Sandviken. Gösta Dunker, han heter Dunker. Men jag sa Dunker på bred småländska. Och det fick jag höra sen när jag kom hem. Jaha. Med långa tider. Ja. Ja, så efteråt så kommer jag aldrig att glömma det. Så stod nere vid utgången ur Kungsgatan 8 där dåvarande radiotjänst höll till. När vi var färdiga och gick ut där hela klassen. Vi var lite drygt 38 stycken vill jag minnas. Så stod där en smålänning. För jag hade sagt att vi skulle inte gå på Gröna Lund på kvällen. Jaha. Och vi fick varsin en krona av den här smålänningen allihopa för att roa oss på Gröna Lund. Ja. Han hade uppfattat att ni... Ja. Jo, då har han förstått det. Jaha. Jaha. Det var debuten alltså? Det var första gången, ja. Ja, det var det faktiskt. Och sen så kom jag alltså igång med radioarbete 1944. Ja, så. Jaha. Efter Kalmar då? Ja. Så du fick du anställning där uppe då? Jaha, så småningom fick jag det. Jaha. Det är även... Utifrån betraktat så verkar det ju som att det är väldigt ryckigt och mycket improvisationer. Hur är det med det på radion? Ja, det är det självklart och det beror väl lite på hur den människan själv är. Jag har ju haft, när jag kom dit så var det i stort sett bara doktorer allihopa.
Och jag kom som en lite annorlunda typ som kunde ville prata med folk och som gjorde sport och underhållning och begravningar i en salig blandning. Gjorde allt. Det fick vi då göra. Det får de tyvärr inte idag. Det tror jag är synd. Ja. Så att jag kastades ut i den ena uppgiften helt ojämförbar med det jag hade haft tidigare. Jag har alltså, jag har vikt Elisabeth den andra av England. Ja. Jag har jordfäst Gustav den femte. Du fick åka över då dit, ja, då? 1947. Ja. Jordfäst Gustav den femte, jordfäst Gustav den sjätte Adolf och vikt Karl den sextonde Gustav. Det var kungligt. Ja, och så har jag då varit hallåman och sportreporter och underhållningsman. Och jag har gjort socialreportage. Ja, det har jag gjort 16 stycken. När jag nu gör det sista i Los Angeles. Har det varit så många? Har det varit så många? Ja, det är dubbla. Jaha, det är vinter och sommar. Ja, visst, det är riktigt, ja. Men det är nog... Du har med på samtliga det. Ja, avsikten är att jag ska göra Los Angeles 84. Och då finns det ingen i Europa i min bransch som har varit med om så många. Så gammal veteran är jag. Ja, jag förstår. Men då har du inte möjlighet att tillåta att vara frisk eller sjuk med det? Nej, det har ju varit en del av mitt liv eftersom jag har rest 150-160 dagar om året. Hälften utomlands i 30 år. Ja. Och har varit ensam i Moskva eller i Budapest eller i New York eller i Skåvälje eller i, och så har jag ju varit ensam med en mikrofon och då har det ju varit helt beroende av att jag har varit frisk så jag har kunnat göra det referatet. Har du varit nere på södra halvklotet? Har du varit i Australien någon gång? Ja. Det var det. Ja, jag var i Australien 6 veckor. Melbourne? Melbourne och Sydney och Canberra och lite varstans. Vi var där 6 veckor, Gärring och jag. Ja, 56. För inspelningar då? Eller? Ja, det var olympiska spel där då. Olympiska sommarspel 1956. Ja, men jag tror att det är mer spännande att komma på den sidan jordklotet, men det kanske är saksamma. Ja, det beror på var man är. Är man i Kenya, där jag också har varit, så är det spännande. Ja, det förstår jag. Med djuren. Jaha. Ja, jag har aldrig varit med om så spännande. Ja, ute i det här med... Ja, ute i bushen och ute, ja, jag var ute på riktiga utflykter. Ja, det var jag. I ingenmans land. Serengeti var det, var jag borta? Ja, då, det var jag också, men jag var ännu längre bort i Tsavi och ännu längre ner i de djupaste urskogarna där inga människor praktiskt taget var. Vi bodde i tält och några stycken och jag var med den svenska ambassadören Crawford hette han då och hans hustru ute på riktig safari. Ja. Med en white hunter. Och så 6 stycken svarta boys som for som ekorrar runt och gick fram och tog i bajset och stack ner tingen. Lejon, nyss passerat. Ja, det var otroligt spännande. Lejonen krafsade på min tältduk på nätterna där. Det var spännande. Det är väl det mest spännande äventyren förmodligen i Afrika. Ja, av den sorten. Det är klart i Amazonas i Brasilien finns det ju urskog av samma omfattning minst, svårtillgängligt och sånt. Men det är klart att det är så tilltalande. Det där Kenya det ligger på 1500 till 2000 meters höjd över havet, det är precis lagom höjd. Fin. Ja, det ska ju vara det. Ja, det är precis lagom. Upp till 1500 ska man helst. Ja. Det är bara 158 här i Tranås. Det stod på järnvägsstationen. Ja, det stämmer. Och 170 lever det någon stor gata. Ja, 158 kommer jag ihåg. Du, när du är ute på sån där världsomseglare, eller vad jag ska kalla det nu. Är du så bunden i jobbet? Eller kan du njuta personligt? Nej. Upplevelser av natur och annat? Mycket lite. Det blir inte mycket. Lite, alldeles förskräckligt lite. Och det är klart att de arbetsförhållandena är ju sådana att man kommer till ett ställe och man ska då förbereda sig och rakt in i prestationen och sen efter matchen så ska man hem så fort som möjligt. Och där ligger naturligtvis en ivrig nervositet i allt det där. Så måste man hem då. Jag var i Paris 2 gånger utan att se Eiffeltornet. Yes. Först. Ja, det var det. Så det är inte alltid man har tillgodogjort sig det resandets bästa sidor. Det är många gånger man har inte kunnat göra det alls.
Det, man har väl tänkt över många gånger till exempel om man hade som yrke och vore begåvad och ha som yrke att vara författare eller målare. Det kan man vara i vilket land som helst och uppleva detta, men så går det inte i ett sånt yrke. Nej, nej. Nej. Jag hade visserligen en förfrågan 1950 var jag för andra gången i USA. Och då var jag lite gäst hos NBC som är ett av de stora bolagen där. De frågade faktiskt mig om jag skulle stanna där över. Men då var jag nyförlovad och jag tyckte nej, jag skulle nog hem. Jag var inte säker på att jag skulle ta språket så perfekt med alla nyanser. Jag kände mig lite osäker. Men det skulle jag nog ha gjort. Det hade nog varit roligt. Ja, vet du, de där nyanserna, det har ju ingen betydelse. Vi har ju rätt ofta utländska, ja, svenska medborgare födda i utlandet som ju bryter ganska tydligt, men som ju har ganska framstående. Ja, och i Amerika är de ju väldigt vana vid det, för de har ju all världens folk som bryter på andra tungomålens liv. Just det, så det har nog inte blivit. Så det är man ganska van vid. Men jag hade inte den utblicken då, jag förstod inte riktigt vad det handlade om. Idag skulle jag kanske ha varit mer intresserad av det, därför att det är ju så otroliga villkor som gäller i mitt yrke där borta. Det är ju helt annat än här. De är inga fattiglappar där borta. Det är där. Nej, det finns nog tydligen åtskilligt att ta på. Har du fått tid över någonting eller att börja på att skriva upp lite till dina upplevelser? Ja, jag håller på med det. Du håller på med det? För att det måste ju vara stor skada om sådana där erfarenheter och upplevelser försvinner. Hur det blir. Ja, det är obehagligt. Jag har hållit på länge med det här och det är mycket svårare än vad jag trodde att få ihop det där. Jag har lovat nu att leverera manuskriptet den 15 januari. Och jag bävar vid tanke på vad jag har framför mig att göra det här färdigt nu. Ja. Man vet inte vad som är av vikt. Man vet inte hur mycket man får, hur långt man får gå därför att man kan bli misstänkt för en alldeles överdoserad egocentricitet och självtillräcklighet. Och så här, jag gjorde det och jag for dit och jag träffade Indira Gandhi, jag träffade Orson Welles, jag intervjuade Ingrid Bergman, jag gjorde det eller det. Det är mycket lätt att det blir väldigt självtillräckligt. Ja, det är klart att risken finns väl, men å andra sidan ska det bli riktigt personligt så kan man inte undgå. Nej, och ska man vara något sån här sant så får man ju då berätta som det är. Det är ju inte bara att filosofera utan det ska väl bli en berättelse kan man säga. Ja, du får väl börja med Baranowski och Konstantin Lind och Lilla torget där borta. Just det. Alltså Baranowski har du haft kontakt med? Ja, både mamman som jag pratade mycket med, hon stod ju där med sin lilla låda, en plåtlåda så här stor. Ja. Som en barn med barnvagnsdjur på, en barnvagn man hade fått av och sålde korv. Och Johan har jag förstås känt. Ja, han har väl varit i Amerika, många år. Har du haft kontakt med Fransén? Han heter inte Erik Fransén utan han heter ett annat namn. Som har varit en framstående frälsningsofficer i Amerika. Nej. Chicago, eller han var här i somras och berättade. Ja, Mats har ju tagit honom också på, ja, så. Aha, nej, på nej. Video. Så ja, det finns rätt mycket där. Ja, jag inte. Tog vi upp i trädgården på Mats Olof där han berättade en hel del om. Han var son till J.F. Fransén. Jaha. Fabriken Frekvenser, det där snillet kan vi kalla. Mekaniska snillet. Ja, jag minns inte alls. Jag kommer bara ihåg en kulstötare med en väldig nacke som heter Fransén som stötte kula. Ja, så. Ja, det är Fransén för mig i ett rad. Var det här i Tranås? Ja, ja, det en var kolossal nacke. Det var nog en väldig nacke, han stötte kula. Det är kraftiga pojkar, det stämmer. Han kommer ju härifrån så tidigt så att. Men nu är jag tillbaka och finner behag i detta att vara här också på samma sätt på något vis. Det är som om blodet ropade på något underligt vis. Jag känner mig hemma här. Ja, du har aldrig släppt kontakten. Nej, det har jag inte gjort. Nej, jag läser i tidningen. Din mamma levde ganska länge, eller hur? Ja, 73 då. 73, ja. Och det har ju en viss betydelse att du... Oh ja, hon var 76 år. ...bandade var aldrig avklippta här. Oh. Nej, det har de aldrig varit. Nej, just det. Nej. Hade du mycket kontakt med Sven Jerring? Oh ja, det ingen har väl haft så mycket som jag. Vi reste ju ihop i många, många år. På evenemang av olika slag. Vi arbetade väldigt nära varandra. Det vill säga jag arbetade nära honom. Han var ju den stora idolen. Ja, det förstår jag. Föregångsman på många, många sätt.
Ja, det var ju säriget med Sven och barnen. Ja. När han fick dem omkring så fick de öppna sig och det var egendomligt. Hela Sveriges farbror Sven, ja. Ja, det var det verkligen. Ja, vad ska vi göra hos stan nu då? Pälsen går inte bra. Ja, det kanske tar sig när konjunkturerna, om konjunkturerna vänder. Gör de det då? Ja, det vet man inte. Men det har ju gjort det alla gånger förr. Jag tror inte det går att vara för, se för svart på framtiden. För det ska ju gå i vågor. Och visserligen, tidigare var det ju så att en lågkonjunktur, eller en högkonjunktur avslutades med lågkonjunktur. Mm. Och det betyder lågkonjunkturen. I lågkonjunkturen sänktes alla löner, alla anspråk sänktes. Kostnaderna drivs ner till ett nytt läge. Där man kunde börja på att klättra upp igen. Mm. Nu är det ju reglerat så att det går inte att sänka lönerna och kostnaderna, utan man startar den här vändningen ifrån lågkonjunkturen i ett högt läge och snart är man uppe på toppen igen. Alltså det är, vi måste gå till Canossa först i alla fall. Ja, det är, jag tror det är att de här ekonomiska lagarna om tillgång och efterfrågan, det är ju satt ur spel delvis genom denna konstlade subventionering utav kostnaderna, hyreskostnaderna. Den sista stora egentliga ekonomiska krisen, det var väl 30-talet i alla fall. Efter det har vi inte haft sådana där stora. Nej, det var det ju naturligtvis. Stora. Det var ju det verkligt längsta som vi har varit. Men då hade det här kommunikationssamhället inte uppstått riktigt ännu. Men kommer det bli likadant nu när vi har tredje världen med oss, kommunikationerna, alla förutsättningar är ändrade? Ja, det är, väldigt, vi med det? Det är väldigt svårt att säga det. Och krigsmaskinerna dessutom. Ja, just precis i bakgrunden. Mm. Och det är subventionerna i samhället nu som är väldigt, som jag ser väldigt mörkt på mig. Man ska väl inte räkna med när man är blivit så gammal, ser man kanske inte med dagens ögon om man säger så. Men denna subventionering, räntesubventionering ifrån ett verkligt läge på 15% eller 16-17% som lån kostar till garanterade 5% i bottenlån i villor och hus. Det betyder ju 10% subvention och 300 000 lån, det är 30 000 på en familj. 30 000 kronor subvention. Och det får ju skattsedeln ta. Så det är att bringa ner det. Bidragstänkandet kanske det är just det. Farligt. Det har varit gott. Ja, man ska väl inte uttala sig om det där. Det får andra reda ut. Man blir försiktig med åren. Ja. Man vill inte vara så kategorisk, eller hur? Nej, det är inte lönt att vara så. Nej, när man är yngre då går man på lite hårdare. På att det är människan råder inte över allt skeende, det tror jag inte. Det är det här med ungdomen och ungdomsarbetslösheten, det är väl det allvarligaste vi har alltså. Mm. Och när de säger att de kräver arbete, man förstår att de menar allvar. Mm. Och så inte får det. Jag har tänkt mig in i detta, om jag säger när man var utbildad och så skulle jag börja på gå runt och fråga. Mm. För att jag, och inte får det. Tänk att vilja jobba och dag inte få, efter dag, och inte få och vecka jobba. Efter vecka, kanske månad efter månad. Jag kan inte tänka mig något värre. Nej, det måste vara alldeles fruktansvärt. Så det måste man ju förstå att det är kanske den största olyckan idag. Datorer och elektronik tar ifrån oss något arbete. Ja, det gör det, men den kommer ju ändå. Det, är samma hur det går inte att sätta stopp. Det går inte på något sätt. För att det blir väl en minskad arbetstid som får bli följden och ersättas av en, som det heter, meningsfull fritid. Men är inte det, men är inte det konstigt då att vi blir itutade nu allt mer och mer att man ska helst jobba så lite som möjligt. Jag menar, för många är det fortfarande så att den största lyckan är att ha ett bra jobb och få jobba. Ja. Tycker att det är roligt. Ja. Och det är väl det som gör mycket att den lilla företagaren, han har ju rätt att arbeta hur mycket han vill. Mm. Men en jobbare, han får ju inte göra det. Hans tid är ju avklippt där. Bor han då en hyreslägenhet eller så, då har han inte så mycket mer att göra. Och jag tror det är det som lockar den här företagsamheten, att få jobba för eget bästa.
sysslolöshet och den oföretagsamhet som ofta följer då med den där situationen att vara i en lägenhet och ha ett jobb som är reglerat. Det, den är svår för många. Ja, det. Jag känner många här, många gamla kamrater från ungdomstiden som har ett elände att få de där 5 veckorna att gå på sommaren. Då vet inte vad de ska ta sig för. Ja, det förstår jag. Nej, det är nog riktigt. För det har sina sidor allting. Det är inte bara att sitta på ljugarbänken. Nej, långbänken. Det är så. Ja, det här problemen, både du och jag är ju uppe i en sån ålder så att man brukar säga att man sitter på parkett och tittar på vad som händer och sker. Och egentligen kanske det ska vara en rätt behaglig tillvaro om man verkligen bara kan tänka, koppla av ansvaret och tänka, jag kan ingen göra åt det. Och inte ska man heller tro att kritisera för mycket, utan då hoppar man på vad som är kvar, och det är att njuta av vad vi får gratis. Luften och utsikt, fåglar och blommor, allt. Intresserar du förresten för blommor någonting? Jo då, mer och mer. Jag märker också det. Du fick lite lärdom de där åren. Ja, så att du mer och mer kommer detta. Där har vi gratis. Mm. Gratis upplevelser. Av verkligen, vad ska jag säga, djupa erfarenheter utav det. Jag har ju träffat nu den här Kjell Rönning. Han är väl inte i din ålder. Han är bra mycket yngre. Rönnings... Ja, just det. Just precis. Och han är ju verkligt kunnig. I sommar har han varit ledare för en grupp biologer som har ska anteckna eller uppteckna Säby sockens flora. Och i den gruppen har det ingått docenter och professorer och andra i Lund som denna grabben får fått leda. Säger du detta för att du en gång höll på att bli gräsätare för gott eller? Nej, det har inte med det att göra. Men det är alltså det är så roligt alltså när man träffar en som är verkligen kunnig. Och av egen drift är han det. Han studerar och resonerar och går på upptäcktsfärd. Och här just i dessa bygder finns det mer växter, olika slag naturligtvis, än på de flesta ställen. Alltså det är, berggrunden är sådan att det är trivsblommor. Mm. Rariteter och allmänna blommor och allt möjligt. Ingenting är som den här trakten. Nej, jag vill säga det.